YouTube! Det är fredag och det är ju Roblox på fredagar. Förra veckan så hade vi ju Riders, men det var för att det var så här free weekend. Men vanligtvis så kommer det ju Roblox på fredagar. Och idag så är det ju Pet Simulator. Och det har uppdaterats. Och vi har Kebbe med oss någonstans. Jag vet inte fan, han är där borta. Ja, jag vill ju börja med att visa mitt skin för alla. Ja. Jag har ju gjort ett skin. Detta är det nya jag i Roblox, så alla vet. Mm. Så ser ni den här gubben någonstans så är det jag. Tadadada. Oj, fel håll. Tadadada. Ja, är han där med den där fula frillan alltså. Jag har inget skin färdigt än, utan jag har en shop-skin. Ja, precis. Jag har ju skött mina uppgifter. Vi skulle fixa varsitt skin till nästa gång. Ja. Så jag har hoppat. Nu är det en ny värld här, så nu ska vi gå och kolla världen. Pet Simulator har uppdaterats och vi ska gå och kolla vad som har hänt. Alltså, hur man kommer dit vet jag inte, men jag teleporterade ända till Hacker Portal. Är det här igenom eller? Men jag vill ju veta vad alla tycker om mitt skin. Är det snyggt eller inte? Ja. To unlock the portal, you need to complete 3 quests to open the portal. Ey, vi måste göra quest. Break 10 giant hacker chest. Okej, 10 stycken sådana här måste vi paja. Wow, vi måste samarbeta. Jag är Hacker Portal. Wow. 50 000 kostar ju att unlocka det. Nej, ja, men det får du göra. Men hur fan? 10 stycken. Hur fan ska jag låta paja 10 stycken? Det är jättesvårt. Jag trodde jag hade bra pets. Vi måste paja 10 sådana. Nej, den har ju max HP. Ta dem med lite HP här. Ta denna här. Den här. Den har bara... Var det en större? Åh, det var en större jävel där, eller? Nej, men alla har ju... Alla har ju... Ja, jag har ju ett 825 biljoner pet. Ja, men det är någon här som är med och så slår mig som är sjuk, eller? Det är mitt pet. Nej, så bra kan det inte vara, eller? Jo, det är han har guldiga här. Men dock så stod det att man var tvungen att ta Giant Hacker. Giant Hacker... tjänst. Hur fan vet man vilken som är det? Det heter Giant. Break Giant. Giant. Fan, vadå 10 Giant? Jag har ju köpt, så jag är större, biffigare, längre. Jag är som en Superman. En jävligt ful Superman. Och så har jag cool frilla. Lajer på det. Alltså, dina jävla kallingar är för fula dock. Det är inga kallingar, det här är shorts, så jag har dem på riktigt. Jag har samma shorts på riktigt. Slå sönder nu istället, så vi ser om det funkar. Kolla nu. Vadå kallingar? Det är fan gymshorts. Ja, det ser ut som kallingar. Nej, det tror jag inte, men vi måste paja 10. Åh, bonus. Jag fick en trade request. Jävlar vilka biceps du har, men dina ben ser ut som på riktigt. Kolla där, om du står 8 nu. Ja, men alltså du är helt... Du är... Har du inte tagit missionet? Nej, du är helt... Alltså du... Oh my god, alltså jag finner inga ord för det här ibland. Så du går och tar ett quest själv utan att säga någonting. Men jag trodde du fick det automatiskt om vi är samma polare. Herregud, alltså du är ingen team player. Nu får du göra om alla 10. Men alltså jag måste ju göra mig själv längre. Du kan inte vara längre än mig. Men kolla, jag är längre än dig på riktigt. Ja, men inte så här mycket. Jo, jag tror det. Jag är 1,89. Hur lång är du? Ja, 1,78. Så att det är 10 cm. Lille man. Tänk dig så här. Ska vi mäta biceps eller? Ärligt talat, tänk i framtiden när vi har liksom så här riktiga thumbnails på YouTube. Om vi har våra skins. Tänk dig då ditt skin. Alltså det är ju liksom ingenting som lockar med det. Men det ska inte färgglatt, inte roligt. Ja, har du sett ditt? Du ser ut som en wannabe Super Saiyan ju. Ja, jag är det. I Dragon Ball Head. Kom igen nu då. 10 stycken. Men alltså det här är bara quest 1. Fan, det skulle vara 3 quests av dem. Undra om de andra är svårare. Alltså tycker ni Kebbe skin är snyggt? Allvarligt talat. Kolla på det här. Tycker någon det är snyggt? Något jävla rött, jävla superfult hår alltså. Jag behöver 4 chest till. Nu kör vi nästa. Nu behöver jag bara 3 till. Sen drar jag. Nej, du ska stå här och jobba med mig. Todd, det är en som är här och hjälps åt nu. Kom igen nu. Kom igen. Kom nu. Med din fula frilla. Ej, jag håller på. Ska vi sjunga ramsa då? Kör. Är du med? Kör. Ja, du får sjunga efter mig. Okej. Okay. Vi har farmat i 10 min. Vi har väl farmat i 10 min. Vi ska farma 10 min till. Nej, vi ska farma 50 min till. Efter farmingen ska vi fira.
Ja, efter farmingen ska vi fira. Ner till Fortnite och dricka bira. Nej, det gör jag inte. Dricker du bira? Nej. Vad sökte du på när du skulle hitta den tröjan? Batman wannabe. Fake Batman logo. Det är du. Nu låser vi upp sista, då kommer vi kunna hoppa in. Kom igen nu YouTube, nu, det här har ju blivit klippt massa nu av Mogga, alltså, men nu har vi tagit 10 stycken. Nu så. Oh my god, nu fick jag asgrymma pets! Wow! Det är Jonte som är sjuk han. Wow, oh, vad gör han? 4,97 triljoner. Nej, jag måste bry en till. Måste du break en till? Ja. YouTube, känns... tack till Jonte som fixar pets till oss så vi kan komma längre och visa er de här nya banorna. Så jävla kung, vänta. Det känns inte som det tar, alltså det går snabbare. Ja, jag fick 4, någonting triljoner nu. Det måste ju vara helt sjukt. Vilken är det som pajar den där, eller? Nu är det nästa quest. Collect 50 loot bags. Vi måste döda ännu mer. Hoho! Jag fick en nytt pet. Ja, vet. 50 loot bags. Nej, vet du vad jag fick? Berätta. Bättre. 26,1 triljoner. Va? Av vem? Av Jonte. Nej. Jo. 26 triljoner YouTube. Fan vad vi kan ge bort pets till er sen när vi har så mycket pets. Jag behöver 47 till. Vi får väl typ en per typ. Det här kommer ta forever. Men det är för jag säger till att du inte kan komma sent. Ja, man får 3 när man kör själv. Men det är bättre att köra själv. Vi är snart färdiga till Void alltså. Det är ett uppdrag kvar sen. Undrar vad fan är det för drygt jävla uppdrag va? Jag behöver ta 2 till tror jag. Två stycken lådor till. Jag är klar. Woo! Nej, vänta på mig nu. Nej, det är ett uppdrag till. God. Vad är det för sjukt uppdrag? Final quest. Convert 3 pets to dark matter. Va? Alltså fråga. 30 min. Alltså det här tar evighet. Alltså du kom till dark tech och lägg in 6 stycken. Ah. Ska bara gå och enchanta min gubbe lite. Nu fick jag ett sånt dark ett pet. Så att man måste, wow. Hur fan ser jag det nya petet? Nu jävlar ska vi se om det här funkar i YouTube. Vi kommer inte ens komma till Void i detta avsnittet alltså. Om vi inte spelar in någon annan då. Vad ska jag göra då? Dark tech? Du ska göra om pets till dark någonting. Hur är det då? Du får gå dit och ta make och så får du välja 6 stycken. All right, så att nu har vi hoppat fram lite här. Sist ni tittade så höll vi på att låsa upp den här nya delen, den här, vad fan den nu heter. Det heter så mycket som The Void, och då var man tvungen att göra 3 uppdrag, varav att skaffa 3 stycken dark matter grejer och det har vi gjort här nu. Kolla här nu. Detta är alltså 24 här. Hours later. Claim. Ja, det är mer 48 timmar senare, eller? Vi spelade inte in igår. Så att, det här är samma video, men vi fick vänta 2 dagar på att få våra Dark Matter-grejer. Nu kan vi hoppa in dit. Hoppa till Hacker Portal när du plockat upp dina grejer. Just det, ja. Så här är det. Vi har ju haft giveaway i våra 4 stycken Pet Simulator-videos. Vi har inte gett ut de här grejerna än, utan de är fortfarande i mitt inventory, så ni inte tror vi lurar någon. Jag kommer sitta och adda alla som har vunnit och gjuta här när jag har tid. Men nu är det så många skins. Men Pet Simulator, vi ska såklart ge bort skins. Och jag tänker att får denna videon 1000 tummar upp så ger vi bort 10 stycken 51 biljoner pets till er. Och det enda ni behöver göra är att gilla videon. Som sagt, 1000 tummar upp. Prenumerera på ringklockan och så måste ni kommentera ert Roblox-namn. Så kommer vi ge bort 10 stycken sådana här. Och sen har vi ännu mer grejer vi kommer kunna ge bort framöver. Så länge ni vill titta på det. Men vad fan, det funkar ju inte. Nej, jag kommer. Jag har ju gjort 3 pets i Dark Matter, men det står fortfarande samma. Kommer du 3 pets i Dark Matter? Va? Jag ska se. Nej, för mig är det färdig. Det portar det. Du måste hämta dem. Vad hämtar man dem då? Är det inte dem jag har på mig? Nej. Du måste ju springa bort dit ju. Du måste ju springa till den här skiten och ta ut dem. Vad är det då? Vad heter den? Dark Tech. Nej, den heter Jimmys Guld. Det är Dark Tech väl? Jontek. Nej, inte Dark Tech. Den heter Dark Tech. Claim. Claim. Så ja. Woohoo! Nu har jag fått mina med. Hur ser man vilka de är då? Du tar view och så kommer det inte. Nu kommer jag hoppa in, Kebbe. Nej, hoppa vänta in. Nu på mig, din jävel. Kolla nu YouTube. Nu ska hoppa in. Hur ser jag vilka det är?
Men ta view och bara ta claim. Ja, eller? Men sen då? Vilka är de i min inventory? Skit i dem. Vi har inte använt, vi kommer inte använda dem alltså. De skit borde dem ju vara bättre. Hit. Nej, de är skitdåliga. Nu får du sluta vara så jävla stressad. Nu får du vänta här på mig. Nu, jag får alltid vänta på dig. Jag vet inte ens vilka det blev. Jag la in de här... De här, är det de som är dark? Där är dark matter, okej, okay, nej, nu kör vi. Är du med? 1, 2, 3. Okej, nu kör vi, nya världen. Woo! Wow, holy shit. Här är spawn world, okej, okay, nu måste springa. Oh, gravity, woohoo. Ja, detta är the void. Så detta är inte den alltså, nya världen i sig. Utan det finns ju någonting som heter Oxalot. Oxalot Ocean, hur hittar vi dit då? Vänta in nu händer det grejer här, YouTube. Nu ska vi se, jag måste fixa en cool gubbe eller ful gubbe som Kebba har fixat. Med hans jävla fula hår. Har du fortfarande fixat det? 48 timmar senare, jag har inte gjort din uppgift än. Oh, ey, det är nya coins, kolla! Det är en sån här färg, oj, oxalot, oj. Jag blir ivägskjuten. Yes! Nu börjar vi farma igen. Men där, nu blir jag med, nu ska vi kolla här. Oxalot, här har vi det, nu har vi låst upp. Det här är nya världen. Oxalot Ocean. Wow. Och nu är det nya, så alla andra vi använt, vi måste ju typ använda dem till att vi måste ju använda dem till att låsa upp eller typ ge bort mer grejer alltså. Vi behöver ju 95k här. Ja, jag har 10k. Wow! Nu använder jag mina bästa pets. Ni som tittar på det här, ni får kommentera vilken värld ni är om ni har kommit till Oxalot skiten. Jag vet inte. Jag låser upp. Har du dratt en jäkla buff igen? Nej, jag har inte buffat någonting. Kan du vara snabbare? Jag ska köpa lite buffs. Gör du det? Då köper jag med buffs. Hahaha, YouTube, han försöker fuska den jävla. Exclusive shop. Triple coins. Jag har triple damage med. Jag har ju massa sådana. Japp, jag låser upp nästa nu, Kevin. Kom igen. Nästa igen. Här är en stor sista. Åh, det här är någon sån här supersista, Kevin. Men vad fan, är det här max eller? Ja, det är max. Jaha, vi har kommit till max. Här är någon med hoverboard. Hoverboard, ja. Hallå, det här är max. Nu har vi kommit så långt man kan komma i nya expansionen, Oxalot Cave. Yes, har vi klart spelat nu, slipper vi spela detta mer. Kom igen, du står sönder den här istället. Fan vad gött det hade varit, om vi är klara. Kom igen nu. Kom och ta sönder denna med oss. Hur mycket kostar nästa steg? Jag vill 600 tror jag. 100k diamonds. Hur mycket diamonds har du? Jag gav dig massa va? 200 miljoner. Ja. Fan vad jag är schysst. Varför det? För du hade aldrig gett mig 200 miljoner. Klart jag hade. Klart du inte hade. Vad tror du om mig egentligen? Kom nu, kom hit nu då. Är du inte färdig än här? Du springer runt här. Kom och slå sönder den här jävla. Ska vi se om vi får mycket. Jag har 1 miljon sådana coins nu. 525 000. Har jag råd med det? Japp. Vi ska se om jag inte kan komma och maxa och döda dem med oss. Det här tar inte så lång tid. Så när vi har dödat denna så är vi klara då. Då är vi förfärdiga för denna videon, det tror jag. Jajamän. Nu går det fort. Kolla nu när vi får lite cash. Jag har 3,3 miljoner sådana nya nu. Vad har du? 1 miljon. Nice. Jävla biffig min gubbe. Ja, den är asbiffig. Alltså kolla dig, lilla pojken. Herregud alltså. Tjena. Taggar vi till. Oh jävla, jag har 10 miljoner. Vissa frågar är hur många han har. Hur... Vad fan heter de ens? Jag vet inte ens som heter. Hur många av de nya har du? Oj, capslock. Hur många av de nya har du? Här. Jag har aldrig fått någon rare grej från ett ägg alltså. Har du fått det, Kebbe? Nej. Ja, vilken epic! Oh! Ey, jag fick... Vilken epic! Jag fick 0,17%, Kebbe. Nice. Vilken är 0,17? Oh my god! Vet du hur den var, eller? Vilken level? Det var 585 biljoner. Det är jobblade. Wow. Oh, jävlar vad sjuk! Jag måste skriva till Jonte. Jonte! Vilken... Vad heter staden där man köper då? Det springer tillbaka bara. Alltså där vi började. Det tar skitlång tid. Men vad heter det? Och, nej, den är jättenära. Alltså fick jag 270 biljoner rare. Vi kan ju fan ge bort sådana här med nu. All right, vi gör så här.
YouTube, om ni har tittat så här långt, om den här videon får 2500 likes så ger vi bort den här. Jag fick min första riktiga bra pet. 585 biljoner om 2000 likes, okej? Okay? Jävla mycket jag fick nu när jag dödade denna. Var du? 6,3. Jag får basic ocelot. Hur mycket är den värd då? Basic. Nu ska jag springa tillbaka och också öppna. Ja, basic ocelot är värd. Den är värd 165 biljoner, så att vi kan ju få jättebra pets här nu. Nu börjar det hända grejer, Kebbe. Vilken till rare ocelot. Ofta man kan teleportera sig. Jo, här är det. Jo, du måste köpa det. Ska vi se här. Vilken köpte du för? 315k. Varför det? Här finns ju dyra här. Nej, det här är dyraste. 1,35 miljoner. Oj! Varför köpte du inte den? Okej, vi testar. Jag köpte den nu. Wow, du köpte den billigaste. Basic Ocelot Golden Natural fick jag. Nu har jag inga pengar kvar snart. Jag ska köpa denna. Och jag fick en kom rare. Nu fick jag en rare Golden Ocelot. Golden fick jag. 564 biljoner. Hallå? Vet man hur bra den är då? Vad sjukt. 2% chans fick jag. Vi måste ju samla på poäng och köra såna unboxing. Alltså jag fick ju samma 564. Det känns inte där jättebra. Men på den var det ju rare. Jag fick epic på den andra, det var därför. Basic. Jag fick en rare. Ja. Ah, du... så rare är 270 biljoner och den jag fick innan på var den. 564. Ja. Nu fick jag någon ocelot till. Jävlar vilka pets vi har nu, Kebbe. Kom igen, du epic eller legendary basic? Nu är mina pengar slut. Nej, basic. Jag fick rare igen. Nej, jag saknar pengar. Jag fick jävla vilka pets vi låser upp nu. Jag fick två stycken. Alltså jag fick jävla, alltså alla våra pets nu. De andra är ju skit nu. Egentligen, alltså de här nya Ocelots är ju sjuka ju. Alla de andra vi ska ge bort är skit. Nej men alltså det är ju bra för sådana som inte är uppe i vår level såklart. Vad sjukt. YouTube, nu får ni kommentera det vi har sagt alltså. Undrar när det kommer en ny update alltså. När det kommer såna här grejer igen. Detta var ju precis för nya update. Nej, nu är det väl bara farma denna fetekästen och upgrada sina pets. Öppna nya pets. Kom igen nu då. Epic. Legendary. Basic. Sista nu. Rare är dock bra. Ja, jag saknar typ 20 000. Basic. Jag hinner öppna 4. Åh, epic! Är det sjuk? 0,15% gubbe! Hur sjuk är den? Hur kan du för såna då? 1,6 miljoner! 1,6, det var 0,15%! Nu ska jag köpa min då. Kom igen nu då, ge mig också något fett. Rare. Ja, det var det. Ey, vad sjukt! Här kan vi få hur bra pet som helst ju. Det var det allihopa! Alltså, ey, fattar du att vi kan ge bort hur mycket grejer som helst? Japp, nu avrundar vi. Vänta, gå till mine sa han. Mine. Hoppa till mine. Det så finns det något som heter Rainbow Machine. Här, Rainbow Pets. Vi ska kolla vad det är, bara YouTube innan vi avrundar så vi får lite content. Säg ingen mine. Åh, man har 13%. Om man lägger till flera stycken så kan man... Åh, okej, vänta. Här har jag ju jättemånga. Här är såna guldpets. Okej. Så att här har jag 165 biljoner. Här. Okej, här. 88%. Kolla nu. Success. Nu fick jag en rainbow pet. Vi ska kolla vilka jag fick. Här fick jag 372 biljoner kamoaxlott och den är rainbow. Okej. Okej, vilken procent tog du? 80. 80, ja. Men hur mycket bättre blir de egentligen? Jag vet inte. Jag kommer fan chansa på en 47%-are. Nej, jag failade! Okej, det var inte bra. Det där måste vi ta det lite lugnt med. Det där måste vi ta det lugnt med. Jag ska chansa på de nya vi fick, 29. Ja, det gör jag med. Jag har failat 2 nu, okej, nu måste jag fixa bättre grejer här annars. 29%, kom igen nu då. Klarar du det? Failed, nej. Det här är sista, sen måste vi fixa nya Ocelots.
Jag failade 3 stycken. Nej, nu måste nu, yes. nu har jag använt upp alla. Nu har jag använt upp alla mina beds. Fast jag lyckades med en cam också. Vad fan är Rainbow ens? Jag ska fråga. Vi ska fråga han, vad gör Rainbow? Undra hur man ser sina totala så här. Hur man ser sina totala pets value liksom. Aj, det är klart. Vi får ju samla på oss mer sen. 9,82 biljoner är de på. Är det kast? Oh, jävlar. Nej, jag gör det. 29%. Ja då! Kolla hur bra den blev. Vad sa jag att den var? Jag vet inte. Oh my god, jag har redan glömt vad den var på. Var den på 9,82? Jag har ju så många pets, så jag vet ni liksom inte vilken det var jag upgradade. Nej. Typ alla i min bag är ju rena rainbow typ. Ja, YouTube, nu vill vi att ni gillar och kommenterar och prenumererar och allt det där. För mer såna videos så ska vi ge bort massa grejer. Nu när vi kommer till Axelot så kan vi ge bort massa pets. Så se till att gilla alla våra videos, speciellt dessa, så vet vi att ni vill se mer. Har du något att säga, Kebbe, eller? Ja, och glöm inte subscribe också. Det kostar ingenting. Precis. Och det supportar oss, ja. Vi är nära 20k, vi måste dit där så snabbt som möjligt. Precis. Prenumerera, gilla videon. Vi ger bort giveaway snart. Vi kommer adda alla vi har kommenterat. Vi har ju skrivit vilka som har vunnit. Eller vi har ju lagt in alla som har vunnit i video. Så att det kommer komma med. Det är bara att vi ska ha tid att skicka ut. Vi ses i nästa video allihopa. Ha det fint. Bye bye, bye.